Bam! Tillbaka till mixen. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video. Idag ska vi få på en vlogg. Vilka jackor tycker du jag ska ha på här i bilden? Ja, hej, idag tillbaka till Mix. Jag är så sjukt för att jag har sjukt i handen. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en helt vanlig video. Vi ska fara ut på en helt enkelt en roadtrip. Och så ska vi få till Solo och fota till en låt. Och idag så ska jag berätta lite kort vad som kommer vara komma till den nya videon typ. Det kommer komma ny video om kort sedan. Men vi har som sagt vi har tid och hinder för att mycket skolarbete för mig, så jag hinner ut så mycket film och laga videor hela tiden, så det blir lite så svårt. Så det kommer komma nog en video om hur vi reagerar på någonting, och det är bara att säga vad vi ska kunna reagera på. Det kan vara vad som helst vi kan reagera på som ni skulle vilja, så kommentera det och sådant. Och så nästa video kommer bli att vi lagar typ bakning eller typ laga typ pizza kanske, man vet aldrig, eller ja, vad som helst på princip kommer det kommer laga baga någonting, laga någon sorts mat eller någonting. Så det är bara helt enkelt vad det blir, någon roliga video förstås blir det, och ja. Nu är vi i Kviplax, så vi är snart i Vasa, och vi ska bara köra förbi, kör genom Vasa, och så börjar vi föra Solo på fotan. Och min bed. Åh, vad sjukt! Vad heter Solvenskylt? Ska pojkan göra till det? Ja, vi ska precis skylta igen. Det är så lite. Shit! Men jag sjunger inte alls inte genom helt. Jag sjunger inte genom helt faktiskt. Det var bra. Jo, här. Så jag så fotar han Solvenskylten till låten de ska laga kanske, som de håller på med mina idéer. Och så snart så ska vi få kanske träffa med mina kompisar härifrån, som jag ibland brukar få träff. Hej. Ja, hej. Typ. Vill du ha bra en bild så har någon ska kunna ha en runda. Jag kan fota, ja. Jag kan fota, ja. Fick jag med på film till och med? Jag fick till och med, ja. Nåja, det här får jag. Oj, oj, oj. Tack för staten är du. Ja, som sagt, så det här vi ska använda Solvenskylten till som vi ska ha. Vi har lagat ju musik. Så det här är lite därför vi får hit och så. Som sagt. Eller det är ju enda anledningen. Ja, nu är ju toff för mig att det är enda anledningen. Men jag tycker jag ser det också som en roadtrip, ja, men jag menar, vi har ju inte bättre för oss att göra något av det här coronatider. Jag menar, jag får ett jobb nu, vad heter det? Skolorna är stängda, eller inte, det är ju stängd egentligen. Det är ju, vad heter det här?
de sköts hemifrån, så att säga. Så det här. Ja. Ja, Jakob, vad tror du hittills? Ja, no. Vad ska man nu säga? Det har varit nice en tripp och således. Men vad, det beror ju på vad du funderar på, hur hittills då? Ja, det vet jag inte. Då hittills har det varit trevliga en tripp. Vi sitter nog i arbetet där vi salej i Solf. Det här. Väntar på att fossen ska komma ut. Så det här, han fått alla mina brudar som jag kände här ifrån. Så det här. Och jag började vara lite hungrig. För att vara helt ärlig. Och får vi ge Stenhaga? Ja. Eller vart man nu får? Ja, eller vart vi nu får. Nå ja, jag ska få check. Ja, pojkar, vi får och checka nu. Nu ska jag check. Det blir något gött med någon födo. Ja. Vart vill ni få äta nu då? Vi ska gå till Stenhaga, tror jag. Ja, ja. Så vi ska bara få tid att checka och så tror jag vi ska se om vi hinner träffa några folk kanske, jag vet. Ja. Men att... Nå, Toffe skulle ju hem till en viss tid, men... Vi har oss på en roadtrip. Eller roadtrip. Ja. Nå, vi det här ser vad vi hinner med som sagt, så det här, men... Hungrar är jag så att... Ja. Mat först. Ja, snart. Yes. Ja, nu är vi vid Burger King och vi ska checka och beställa några mat och föda åt oss. Och vi kommer strax tillbaka så får ni se vad vi beställde. Jag undrar, det blir intressant det här. Jag brukar aldrig riktigt äta vid Burger King faktiskt. Så det blir faktiskt helt intressant. Det är det kanske 2-3 gånger max här. Jag vet inte. Jo, faktiskt. Det var bra att man är lite nyttigare burrare än bara feta burrare. Mäcken är väl lite feta burrare, lite, ja. Så, det kan vi säga så. Inte säger man mycket mer här. Nu hällde nog Burger King och McDonalds då. Du vet väl att det är frysta burgare som det här värmer i mikron. McDonalds? Nej, Burger King. Jaha, no. Och här så ser vi matlistan. Det blir smaskens. Jag kan ta Jaffa. Eller Fanta. Ursäkta, jag hör dig inte. Fanta eller Jaffa, vilken ni har? Ja. Ja. Och jag tar en steakhouse. Var är han steakhouse? Är det bacon? 2 hours later. Hallå? Så, och nu har vi vår mat här lite. Och så ska jag visa gärna då. Den här borde vara steakas, det här är min. Goda saker, jalla. Och så kommer Jakobs här. Varsågod. Så det är goda saker. Och vad har du att säga om här, Jakob? Jag är hungrig och nu ska bli så arma gott. Jaja. Så vi är tillbaka om några minuter. Nu ska vi checka bara have good times. Så skulle kunna lägga kameran någonstans. Det här är nog bara en kul led som hoppar lös. Så... Och så fick vi problem med bilen på samma gång faktiskt lite, men att vi fixar det snabbt. Jag ska vilja lägga...
Min ena kompis köpt orkspray, rådspray till sin lillebrorsa som ska laga sin moppe och sälja han vidare. Nej, han ska inte sälja. Ska inte sälja han? Nej. Nej, jag sa fel. Så jag vet inte vad han tänkte, men han ska bara laga upp den i alla fall. Men jag har lagat och vi har checkat just och jag blev lite missnöjd med det här Burger King. För att det var lite så det ljummen, vad ska man säga, ljummen, lite medium varm typ. Ja, ungefär helt typ. Jag tänkte inte vad det som jag tänkte skulle vara, men det var gott, det var det. Men det här måste vi få börja hemåt. Ja, nu är vi lite mer närmare vår hemmastad. Och vi har suttit här och pratat lite allt möjligt. Vi har suttit och funderat lite på... Ja... Filmaturen. Och jag får se en fin natur. Jag vet inte om man vill... Vad man ska säga med det här jättefint väder idag. Faktiskt, jättefint väder. Och... Det var riktigt bra idag faktiskt idag. Jag kan säga det, och vi har hunnit gjort mycket idag faktiskt. Vi har hunnit vara till Solv, vi har hunnit vara käka. Min kompis han var till motornet och hämtade burkspray. Vi har hunnit träffa människor. Vi har hunnit... Bli tuta på. Ja, vi har hunnit bli tuta på också förstås. Vi har hunnit plomma genom snön. Ja, vi har hunnit plomma genom snön. Och vi har att få att bil lite, varit lite kaos, men att det är lugnt. Och då man har mycket äldre bil så det var mycket bättre att lättare till skruva. Det innan till det, vad ska jag säga, halvt elmaskinen kan man säga. Eller elbil. Dator på hjul. Dator på hjul ungefär kan man säga, precis. För det är ju tyvärr med nya bilar så är ju så, men inte kan vi klaga heller. Det är bara bra att det kommer miljövänliga bilar, men på samma gång så är det tråkigt att man kan göra någonting med den bilen. Skruv eller vad man vill göra, men att inte jag ens skruv kunde för sig själv, men annars bara. Och vi funderar om att det här skoran jag framme ska vara civilar, för det är enligt lagen, men nu kör den om. Kör om där man inte får köra om. Faktiskt. Det är ju faktiskt sant, han får inte få köra om ju. Det är ju gul sträcka. Ja, men till det där han börjar köra om så då håller det på att växla mellan vit och gul. Och så får man ändå köra om. Jaha, jag tänker bara, men jag tror inte det är civilare kanske, jag vet inte. Men man ska aldrig ta risken i alla fall. Åtminstone det följer han. Varenda hastighetsbegränsning. Ja, nu är jag skåda och så... Kan vi inte skåda om jag vet om jag är? Om vi kan skåda om jag är civil, så skåda om jag kommer efteråt. Pachau! Padu! Nej, jag skojar, det var inte så kul ändå. Men skåda, men man skådar aldrig på allting. Fattar ni skåda? Ja. Fattar ni jag? Ja, nu börjar vara slut på dagen. Vi börjar vara hemma i Nykarleby, eller vi är hemma i Nykarleby heter det. Och det har varit lång dag, ganska tung dag, eller var rolig. Och äventyrfull. Och det var en helt bra äventyrresa det här och sånt. Och ja, ni får som sagt, säger vi. Vi syns i nästa video. Syns nästa video, så ciao!